Välkommen tillbaka till Vardagspuls. Vi har ju under den här veckan pratat en hel del om hur man ska göra för att hålla sig ung. Eller kanske framförallt hur man ska kunna få leva längre och lyckligt. Idag har vi Madeleine Månsson här. Hon är 70 år, hon är pensionär, hon är DJ, hon är gymnastikledare och klubbarrangör. Vad hon läser, för det var så många olika saker. Ja. Välkommen hit! Tack så mycket. Vad roligt. Alltså, hur kommer det sig att du började med att spela och vara DJ? Det är så att jag började med att utbilda mig till gymnastikinstruktör när jag var 62. Och, varför vi liksom den jag hittade inget pass som passade mig eller min åldersgrupp. Antingen så var det alltså en ledare, en instruktör som var jättesöt, ung, fräsch, tatueringar på rumpan. Som skrek att vi var grymma och skulle ge henne allt. Eller att spela sån här jättekonstig tvättmaskins centrifugmusik. Eller så var det seniorgympa och då var det gärna lite julsånger och marscher. Och, så att jag bestämde mig för att jag skulle utbilda mig till aerobikinstruktör. Och det gjorde jag och jag lyckades. Det var inte helt enkelt. Mina kollegor var 20 år och ja, jag var då 62. Och... för att ha ett bra gympapass så måste man ha bra musik. Och jag har alltid varit intresserad av musik, så musiklistorna växte på min dator. Och så jag bestämde mig för att jag skulle bli DJ. Och det gjorde jag 60, då var jag 64 år. Och ett år senare startade jag mitt disco, Glorias 50 plus disco. Och det driver jag idag tillsammans med min dotter. Ni pratar här om mamma och dotter. Ja. Ja, så jag kan vinka till min dotter där. men att just att ha den drivkraften. För jag tror att många sitter hemma och drömmer om att göra något annat eller någonting nytt i livet. Ja. Men att, liksom, vad skulle du säga till dem? Det har liksom bara blivit så. Det här har inte varit en spikrakt. Utan jag har gjort det jag tyckt varit roligt. Mm. Och när jag... skulle se hur andra DJs jobbade så upptäckte jag att de klubbarna öppnade, alltså de startar 23.00. Det finns inte en kotte där för 24.00. Och att stå i kö som pensionär med 20-åringar för att gå på disco 23.00, det är ingen hit va? Och så då kom tanken att jag skulle starta ett disco. Och det här Glorias 50 plus disco måste man ha fyllt 50 för att få komma in. För ser man för ung ut får man visa lägg. Och vi släpper, alltså, vi släpper inte in någon under 50. Men hur, alltså, en kväll när du DJ-är, hur är den då? Hur är en riktigt bra kväll? En riktigt bra kväll då, jag spelar ner vid Stureplan, ska inte säga några namn för det får man väl inte göra. Men då står alla, alltså det är packat med folk och de står liksom så här i startposition för att springa upp på dansgolvet. Det är helt sagolikt. Och sen spelar jag 4 eller 5 timmar i ett streck för man kan inte bryta en kväll. Det går inte utan man bygger upp det lite som bolero eller något sånt där. Alltså man håller på med publiken på något sätt och det är olika varje kväll. Så jag har inga färdiga spellister utan jag har 3000 låtar idag som jag väljer mellan. Och det blir vad det blir. Det beror alldeles på, jag kan ju också spela på ett företagsevent eller metallkongressen. Men hur väljer du ut liksom vilken musik? Vad är din favorit att jobba med? Jag har olika favoriter varje dag, varje timme nästan. Det beror alldeles på sinnesstämning. Jag älskar musik kan man säga. Mm. Så är det latin eller rock eller disco eller... jag har ju också börjat med något som heter styrdans. Det har nog inte du hört talas om. Jo, för jag är uppe i Ljusdal, vet du, ute i Järvsö. Då, man har styrdans på Nor. Ja, okej. Okay. Dansbanan. Så den har jag varit med på faktiskt. Det tycker jag är otroligt roligt. Det är jättekul. Så lägger jag in 2 styrdanser eller 2 tryckare lite här och där. Och det är alltid bara 2. Varför är det bara... Ja, nej, men det blir så... Aha, okay. Det blir tröttsamt. Alltså, vi lämnar det, precis. Och sen så är det bara att dra igång med liksom en...
Jag spelar i paket kan man säga. Ja. Det låter fantastiskt. Jag skulle kunna tänka mig att dansa styrdans med Farao faktiskt. Men ja. Farao, du som brukar vara ute och klubba rätt mycket, vad säger du om det här? Nej, men vet du vad? Jag tycker det är fantastiskt. Jag är helt bara hands down. Jag har bjudit din mamma på ja, men jag är så lätt. Jag har hört det. Mamma kommer säkerligen att gå. Jag är bara så ledsen att jag inte får gå på det här. För vet du vad, Madeleine, jag DJ också. Så jag sitter här för det där. Ska inte du och jag bli nya Rebecca och Fiona? Finns det inte någonting här kanske? Vet du vad jag blev så inspirerad av? Du sa, om man saknar någonting, gör det själv. Ja, det är det jag tycker är fantastiskt. Jag saknar det där, ritar jag på det själv. Jag har aldrig önskat att jag var över 50 så mycket som nu. Nej. Tack snälla Madeleine, jättehärligt att ha dig här. Du ska också få stanna kvar och käka lite god mat lite senare.